Ska vara en stor kanin i Örebro idag. Ja. Stor kanin. Alltså, open art, det är någon konstgrej. Mm. Open art. Ja. Stor kanin. Ska vi gå och äta? Vad fan gör du? Hej, hej! Ralf Väder heter jag. Björn. Jo, den här gubben som du snubblar över nu. Jag trodde han var riktig. Den är inte riktig. Jag ska berätta för att det är en konstnär som heter Mark Jenkins som har ställt ut den här. Och de är gjorda så här så att de hade modellerna som de vecklade in i plast. Och formade så det blev en fast form. De fyllde med betong. Målar de vita och flyttar in till stan. Så de finns lite överallt här på den här gatan. Varför? Jo, det är en konstutställning här i stan som heter Open Art. Open Art, ja det var det jag läste om. Ja. På Facebook, det var det jag läste om på Facebook. Just det, Open Art. Och ifall inte du har någonting emot det så skulle jag kunna ta med dig på en liten rundtur. Men, alltså min... Nej, men kom här. Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui. N'importe qui, et ce fut toi, je t'ai dit n'importe quoi. Il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit. Il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Tu m'as dit j'ai rendez-vous dans un sous-sol avec des fous qui vivent la guitare à la main du soir au matin. Alors je t'ai accompagné, on a chanté, on a dansé et l'on n'a même pas pensé à s'embrasser.
Aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez. Nej, men den här, jag har läst om den här. Jag har gjort en massa tecken och det är siffror där egentligen. Ja, siffror. Björn! Vart har du varit någonstans? Niklas! Nej, men jag har varit här med Ralf. Jag har letat över hela stan efter dig. Ralf, vi hittade, och det, vi satt, vi stod, vi spelade och han... Han har visat mig Open Art. Open Art? Vi ska gå på Open Art! Det var ju förra Open Art-filmen. Här i Örebro så händer det en grej för både dig och mig. Och mig? Ja, också dig. Ja! För det här är Open Art. Det är konstnärer som bäst. Kanske du hittar en häst. Nej, det var en kanin. Så häng med. Gratis visning på stan. Är det gratis? Det är för vuxna och barn. Detta är